Hej allesammans och välkommen till den här videon. Idag ska vi göra i ordning, eller jag ska börja i alla fall göra i ordning mitt sminkrum. Och jag ser precis lika fräsch ut som jag har gjort de andra flyttvloggarna. I'm sorry, men det här är livet och jag tänker låta det vara precis som livet är. Och jag står just nu i kanten av mitt sminkrum, så här ser det ut just nu. Full kaos, här kommer liten vove. Det enda som jag har fixat som jag inte har kunnat vänta på, för att idag när jag spelar in den här så ska jag en video upp och så jag är tvungen att plocka upp. Så jag har plockat upp lite, ja ska man säga, min dator, tempor och sånt. Jag har hämtat lite paket så det ligger lite nyheter här. Samt det här låg i en annan kartong, smink eller lite parfymer låg i en annan kartong som jag plockade upp i ett annat rum. Så här ser det ut, jag vet inte riktigt hur jag kommer ha det här inne överhuvudtaget. Men jag ska börja med, tror jag, att plocka ut alla kartonger härifrån. För att sen flytta in dem när jag plockar upp dem. Jag tog med allting ifrån sminkhörnan i mitt gamla vardagsrum. Till det nya sminkrummet för att jag ska kunna börja jobba. Det enda som jag ska köpa direkt om man säger var ju då skrivbordet som jag redan har plockat upp. Och det är ett höj- och sänkbart skrivbord så att jag kan både stå och sitta och jobba och redigera. Och det är också väldigt, väldigt stort. Och det är det enda typ som jag har gjort där inne. Allt annat är bara inställt. Jag har knappt öppnat lådorna förutom då kontorslådorna. Så idag tänkte jag börja plocka ut det, men jag tror att jag börjar med att plocka ut allting ifrån det här rummet. Så att jag enklare kan flytta runt möblerna. Och sen börjar plocka upp lite. Sen så kommer jag behöva köpa bakgrund till väggen där jag ska liksom ha som bakgrund i mina videor. Och sen ska jag också fixa typ gardiner, gardinstång, kanske någon extra hylla och så. Det beror lite på, jag vet inte hur mycket plats jag har riktigt. Och det är svårt att bedöma när alla bara saker står så här. Så jag börjar med att plocka ut allting, alla kartonger från det här rummet, eller typ allting, så att jag kan börja ställa i ordning. Nu har jag flyttat ut nästan allting, jag lät backarna stå längst in för att jag har ingen plats att ställa dem och de är ganska tunga. Sen att de står där, nu ska jag tänka, jag ska dra ut bordet lite, se hur mycket plats jag behöver. Alla sådana saker för att kunna sitta. Men först ska jag bara dammsuga av lite, det här är ju, här kommer Harry sen. Här är våra nya Dyson dammsugare som jag hittills är otroligt nöjd med. Måste jag säga, sen ska jag också torka av sminkbordet så ska vi se om jag kan hitta en bra plats att sitta på. Jag tror att bordet kommer stå här bra. Jag har ingen stol än att sitta på när jag filmar. Men jag ska ställa en köksstol sen bara för att se. Jag ska köpa en skön sen och sitta på. Men jag tror att jag har tillräckligt med plats där. Och om ni ser här nu då, alltså jag ska flytta skåpen. Men som ni ser här så är det lite märken på ryggen, eller på där, men det gör, vad heter det, väggen, men det gör ingenting. Utan jag tror att jag kommer sitta här. Och sen ska jag sätta en lång gardinstång långt upp med vitt bakom mig, typ en vit flowig gardin tror jag. Så att jag kan både stå upp och typ så här om jag har någon annan här eller vad som liksom. Så att jag enkelt kan ha en snygg bakgrund hela tiden. Jag tror att det är planen, så får vi se om det blir bra. Och de grejerna, bakgrunden där sen, det har jag inte köpt än. För att jag måste veta hur lång den ska vara, hur stora de ska vara. Så det kommer jag att sätta upp allra sist. Jag skulle kunna också börja filma tror jag utan den. Men Fredrik är borta 2 dagar nu på kurs bara. När jag spelar in den här. Antagligen är det lite tid sen för att jag ska göra klart det in helt tänkt innan ni får videon. Jag vet inte riktigt hur jag har tänkt. Så jag får se. Men nu ska jag försöka ställa skåpen så som jag vill ha dem. Och sen så ska jag ju försöka köpa ett till eller någon annan typ av förvaring också här inne. Om det får plats.
swear I won't forget this. Why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up, I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. Nu har jag funderat lite, om du tänker härifrån. Jag funderar på om jag inte ska ha dem där. För det betyder, alltså då blir det, nu är det mycket grejer här. Men jag kommer, det kommer vara gott om rum att sitta däremellan. Och jag kan öppna skåpen utan problem. Och dörren går att öppna utan problem alls. Så jag funderar på, och det går lätt att gå här. Här är det liksom plenty of space liksom. Så att jag behöver inte trycka mig in. Och då är frågan, då skulle jag kunna göra någonting med den här väggen sen om jag vill. Jag skulle ju vilja ha en helkroppsspegel. Jag skulle kunna ha det här bredvid. Faktiskt. Skåpen är nog inte heller så jättesvår att flytta om jag har dem fyllda med grejer. Plus att det är enkelt att ta ut grejerna ifall att de är det. Jag tror jag ska testa det. Faktiskt. Jag ångrar mig nu när jag ser det så här. Och som sagt, det här är inte min absoluta permanenta lösning. Utan min absoluta permanenta lösning kommer sen vara andra skåp. Men jag vill kunna börja jobba så fort som möjligt. Jag längtar efter att få göra vanliga videor igen. Och jag hoppas att ni också längtar efter det. Så jag är lite sugen. I sådana fall ska vi sätta in hyllplanen i de här. Okej, jag har torkat ut skåpen, satt alla hyllplanen. Jag vet inte om jag ska använda de här läppstiftstornen. Jag har haft dem tidigare. Men det är länge sedan, men jag har sparat dem i alla fall. Och jag har justerat skåpen. Här hänger elen, för jag har som en ljusslinga i de här. Så de kommer jag installera någonting sen. Jag har inte plockat upp vårat Google Hem och Philip Hue yet. Men det händer nog snart. Så här tror jag att det blir. Hur bra som helst. Så just nu när man går in i det här rummet så... Kontor, jag håller på att titta om Bridgerton för övrigt. Filmgrej, sminket. Jag tror jag ska sätta upp lamporna så att jag kan se hur det ser ut med platsen. Innan jag plockar in någonting i skåpen. Jag blev omotiverad och tveksam. Alltså, när jag och Fredrik bodde i Mölndal nu innan vi flyttade. Så för er som inte har sett det någon gång eller liksom tittar in här för första gången, välkommen. Glöm inte bort att prenumerera, jag är jätterolig vanligtvis. Så hade ju jag de här två skåpen, de här borden och det i vardagsrummet. Nu har jag ju mer plats, men det här rummet är inte jättestort. Och jag hade ju också då saker på andra ställen i lägenheter. Backar i skåp, i garderober, i förrådet, i påsar i lägenheten etc. Som hela tiden var i rullning liksom. Och hur mycket jag än städade så var det alltid jobb överallt. Och det förstår ni då att nu när jag har ett eget rum och bara kan stänga här inne, mycket bättre. Som ni förstår. Problemet då, nu om man säger, det är att, vad ska man säga? Problemet nu då är att jag behöver fortfarande mer förvaring för att få plats med allting. Och det har jag ju inte. Det är ju fortfarande samma skåp, samma allting. Så jag blev lite så här, luften gick liksom ur mig lite. Jag vet inte hur jag ska göra saker. Men jag tror att jag bara ska börja plocka bort så att jag får bort massor av kartonger. För att allt i de här skåpen då, så har jag haft akryl. Grejer som jag kan blocka ut med de olika. Åh, nu är det barn som leker ute och Harley vaktar för fullt här. Han är lite skällig nu för han vet inte riktigt vilka ljud som är normala eller inte än. Men i alla fall, så jag vet inte riktigt. Men jag tänker att jag får bara börja plocka bort dem. För de här har jag då packat som de är. De här akryllådorna. Och jag vet att ni är många som vill se organiserings- och rensa smink liknande videor. Och jag lovar att göra en sån... Snart, någon gång i vår, väldigt tidig sommar liksom. Det beror lite på hur fort vi kommer i ordning med allting och hur mycket tid det finns och så. Men jag ska definitivt göra en sån. Men det här blir ju mer att ni får se sminkrummet växa fram. Och ja, jag tänker, jag får väl bara köra, antar jag. Nu fick jag ett. Det leverans är på väg, kommer mellan 17 och 22
följ paketets väg. Mer grejer som jag inte får plats med. Det blir skitbra. Jag tror bara att jag får lite ångest för att jag har massa plats men samtidigt inte. Och så är det så stökigt i hela lägenheten då såklart eftersom vi precis har flyttat in. Så jag är liksom lite allmänt. Stressig. Det kommer bli bra. Det kommer bli hur bra som helst. Jag ska plocka upp det. Men jag vet inte riktigt vad jag ska göra. Längst överst här är några fragile lådor. Och det tror jag är ögonskuggspaletter. Så jag funderar på hur jag ska ha dem i skåpet den här gången. Jag är lite sugen på om jag ska ställa dem i backar också. Så att jag liksom kan utnyttja. Förstår ni? Inåt. Innan har jag ju haft dem uppstående. Men jag funderar på om jag ska göra något sånt. Vi får se lite. Jag går väl och hämtar några kartonger så börjar jag väl bara. Harley, sen tycker mamma är tråkig. Hej. Så här långt har jag kommit nu. Det här är alltså, jag tror alla paletter. Jag satte, de här köpte jag på Rusta. Men de finns också på typ lagren och så. Här la jag lite paletter och sen har jag alla mina glossgaspaletter. Min egen, givetvis Incendio, längst fram. Jag har några till faktiskt här bak som gömmer sig. Den där var så innan och sen har jag ställt upp alla paletterna. Så, there it is. Så ser det ut nu. Nu ska jag börja hämta kartong efter kartong. Det börjar bli skymma lite grann ute nu. Men det ska nog bli bra. Jag har också satt en med läppstift där. För jag vet inte om jag ska använda dem där än. Så jag väntar med det. Men så ser i alla fall det ut hittills. Vad tycker du, Harley? Är det fint? Ja. Jag har en assistent i knät. Som inte gör så mycket nytta. Det kan jag inte påstå att han gör. Jag har inte gjort så mycket. Jag öppnade en kartong och bara ställde in lådorna. Ser ni? Jag har bara ställt dem i skåpet. Inte gjort dem i ordning eller så. Men min assistent krävde lite gos. Vad säger du, Alicien? Är det sur? Oj. Och det skakar. Det är gullig. Så här sitter vi lite nu. Jag börjar bli trött. Jag började ju det här projektet ganska sent idag. Men jag ville få någonting gjort. Så vi ska kämpa vidare. Åh gud, vilka ögon. Jag ska i alla fall plocka upp alla lådor som är tillhörande skåpen. Sen vet jag inte riktigt. Alltså rullvagnen, jag har haft en rullvagn bredvid själva bordet. Där jag har haft hårgrejer och sånt. Den har jag varit tvungen att ställa i badrummet. För att vi har ingen badrumshylla där just nu. Så jag är tvungen att ha någonting där inne. Och ställa schampon och sånt på. Så den får bo där så länge. Så det finns en del som jag antagligen inte kommer kunna plocka upp idag. Vilket är fine. Jag bara ska veta om det. Han är så jävla trött på att vi härjar runt hela dagarna. Han vill bara att vi ska sätta oss. Men så fort jag inte orkar mer då ska vi sätta oss i soffan. Laga någon god mat då. Harlisen har bosatt sig på min klädhög. De här kläderna har jag använt för att hålla innehållet på plats i lådorna. Alltså det enda jag gör är att jag slänger bort lådor i hörnet. Sen ser de ut så här. Du ser de är i sina plasttillbringar och allting. Och sen har jag bara ställt in dem. Sen ska jag ju städa lite då. Men jag ställer bara in dem som de är nu. Så får jag se hur det blir. Där städade jag ju lite då. Så ser det ut so far. Och jag kanske har gått igenom. Jag vet inte. En tredjedel av lådorna. Det är inte så spännande att se mig lyfta ur dem och sätta dem på plats liksom. Jag hittade kartongen med mina sminkpenslar. Jag tvättade ju allihopa innan jag åkte så de är rena och fina. Och sen hittade jag. Jag ska väl städa här någonting framöver. Men det gör jag kanske i rensa video eller så. Det är bara det som stod på mitt bord innan. Saker har börjat komma in i skåpet. Skåpet är snart fullt. Alla mina glitter och sånt där är också uppe. Men det finns ju massa plats kvar. Framförallt så är det massor av kartonger kvar. Och vi har inte ens rört de här än, hörni. Så att, ja. Det blir roligt.
Men det börjar se ut som ett spinkrum igen. Och jag är så svettig nu och klockan är snart 19. Och jag tror att jag snart måste gå och laga lite mat och sen ska jag gå ut med lille voven tror jag. Och så, jag får se hur mycket jag gör idag. Smink, eller vet du, kontorsbordet ser ju kaos ut. Jag fick några paket förut som jag kikade på. Sen har jag ställt saker till den som inte har en plats än. Så vi får se vad jag hinner idag. Skulle så gärna vilja plocka upp de här klart. Men jag tror inte det är realistiskt. Ska jag ställa dig här eller? Ja, ni sitter lite. Om det nu var kanten är så är det plastkanten på lådan. Jag orkar inte hålla er. Nej, jag vet inte vad realistiskt det är att plocka upp allting. Men jag skulle så gärna bli av med lådorna. Tills Fredrik kommer hem imorgon. Men jag har halvåden på mig innan han kommer hem. Så jag hinner det. Jag behöver inte överdriva heller liksom. But I'm very excited. Det här börjar se ut som ett rum igen. Eller ett sminkrum. Så jävla sjukt. Jag tror att det kommer bli jättebra att de står här. Jag hittade också lådan med alla mina tomma lådor. För förut har alla de här kategorierna haft två var. Och det ska de nog få igen. Men jag var så duktig och rensade en sväng. Så då slapp jag ha två varje. Men jag kommer då behöva öka det lite grann igen. Blir så. Jag testar ju väldigt mycket liksom. Så jag har massa tomma där uppe. Så de så ska ju få vara med såklart. Gud hur ser jag ut. Måste nog duscha idag, men jag kanske gör det om jag inte är klart idag. Så duschar jag nog imorgon vid lunch, efter att jag är färdig liksom. För då går jag upp och gör det här. Måste också ha någon stol hit till där jag sitter och sminkar mig. Har ni några bra tips? Jag har använt en köksstol innan bara. Och jag tar en köksstol nu när jag ska liksom sätta allt på plats. Men jag behöver köpa en stol specifik för det. Har ni något bra tips? Det får inte vara så högt att den här syns i bakgrunden. Som en kontorsstol. Det kan vara en kontorsstol men då måste den vara lägre. Men jag tänker också att det inte är så bra om ni lyssnar liksom. När jag rullar runt då så låter det ganska mycket. Men skulle jag ha en skön stol? Har ni något bra tips så tipsa på. Så här många kartonger har jag öppnat. Vad kan det vara? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 kanske. That's a lot anyway. Men det här bordet bakom mig. Holy shit sis. Vad mycket saker. Inte vad allt ska vara men. Det kommer bli så jävla bra här inne. Hallå. Smickrande vinkel va. Jag har hittat min kartong med. Ni ser ju inte mig ett jävla dritt eller. Här kanske lite bättre. Jag har hittat min kartong med värmeverktyg. Och som ni typ vet så älskar jag ju värmeverktyg. Jag älskar att testa värmeverktyg och jag tycker bara det är så nice. Men jag har ju några favoriter. Och det vet ni ju egentligen. Mina absoluta favoritmärken för värmeverktyg är ju Remington. Det är den locktången jag alltid använder. Och den kommer nog inte i den här lådan för den hade jag alltså uppe till sista veckan liksom. Den här packade jag lite tidigare. Sen är det GHD givetvis. Som är my favorite. Och jag har tagit en liten hylla. Tidigare har jag haft den i min hall. Till Halis hundsaker. Här är bara en kartong till min GHD Platinum. Sen har jag en spegel. Som jag också ställer här bredvid er. Jag har tryckt ner lite skit här på sidan antar jag. Sen ska vi se. Jag kanske ska ställa den här. Det kanske blir lättare. Ni. Överlevde ni fallet? Åh, det är så jobbigt att packa upp saker, ni fattar inte. Och min träningsverk, alltså vi har ju kört. Idag är det onsdag är det idag tror jag. Jag vet inte, spelar ingen roll. Och vi flyttade ju, vi började ju egentligen i fredags och sen har vi kört oavbrutet all vaken tid. Och ja, jag är trött alltså. Jag behöver kanske rensa bland mina värmeverktyg lite grann. Men jag ska lägga på den här hyllan där. Jag ska visa hur det blev när det blev klart. Alla de som jag använder allra mest. Och jag har en ny GHD som är där borta. På bordet. Det här är en platinum. Sedan har jag en gold. Men nu har också, alltså GHDs original styler, som är då ett mellanting av de här kan man säga. Har de gjort om med ny teknologi. Och en sån har jag fått hemskickat, men jag har inte testat den. Så behöver de inte ha alla de här uppe. Platinumen använder jag ganska mycket.
mycket. Och det här är ju, alltså Remington älskar jag. Jag tycker att det är det absolut bästa budget värmeverktygmärket. Och jag brukar använda, ni vet, den här som är rosa som heter Coconut. Och jag kan meddela att jag har älskat resten av den serien också. Jag har fått hem nya för att jag ska ha ett litet samarbete med dem om ett tag. Och som jag är så taggad på. Så att jag har nya fräscha. Den här har jag älskat ifrån Babyliss. Den skjuter ut, vad heter det, värme tänkte jag säga. Luft på sidan så att den kyler ner. Men jag använder den inte jätte. Och det är samma sak, jag har en sån här som är en klapptång. Men det här blir väl en liten utrensning kan man väl säga. Dock, den här ska jag ha kvar. Alltså, det är inte säkert att, det är inte säkert att jag ger bort allt det här eller så. Utan jag kommer nog ha kvar till exempel deodén och den här Babyliss. Men jag tycker bättre om den när jag har lite längre hår. Och den här nu har jag ju en ny från My Molimenti som också ligger i en annan låda. Den har jag redan sett. Och den här är så mycket mindre, så den här kommer jag göra med. Samma sak med den här. Det här är en Remington värmeborste. Men jag använder bara den här. Det här är min favorit ifrån Hot Tools Professional. Skulle ni vilja ha en värmeverktygsvideo eller? Det här är lite större från Philips som jag tycker om, som är ganska bred. Men jag ska nog inte ha den framme för everyday. Samma sak när jag har en sån här krepptång. Det använder jag inte heller everyday, men kan vara bra att ha. Den här är också så fin, också Babyliss. Supersmal. Kanske också så. Sen har jag också lite andra värmeverktyg som ligger i andra lådor då. Till exempel har jag en sån här pose som man kan byta barrelen på. Och den är svinbra, men ja, jag använder den inte så jätteofta. Jag vet inte, jag kan inte riktigt svara på varför. Jag tror bara att det har bara inte blivit så. Men jag har fler värmeverktyg. Jag tror jag ska lägga in dem här. Jag har den här plastbacken här. En sån här som jag har haft inne. Jag tror att jag lägger tillbaka alla de här i den. Och sen så till exempel kräpp. Eller den här hovtången, den kommer inte jag använda dem mer, den här. För att jag har en större nu som är perfektion alltså. Om ni, jag vet inte, har jag lagt ut det på Instagram? Ja men det har jag. My Molimenti i alla fall släppt den, det finns i flödet på min Instagram. Så här fick ni en liten review time med mina absoluta favoritvärmeverktyg. Alltså, nu snackar vi favoriterna, Remington och dem. De är, alltså i andra ställen. Kanske ska jag göra en recension på de olika GHD-platthängerna eller stylerna och se vilken ni tycker om bäst. Eller alltså vilken som passar er bäst, era behov. Kanske lägger den fram ändå. Men det här är saker som jag inte använder speciellt ofta, så antingen ger jag bort dem eller sparar dem till något speciellt, typ som krepptången. Det går ju typ inte ens att köpa idag. Helt plötsligt ska jag på någon jävla 80-talsfest. Och sen har jag också min GHD, gud jag har fyra stylers från GHD. Det här är en unplugged. Jag vill också säga att jag har inte köpt alla GHD själva. Jag har köpt den här originalstylen. Jag är osäker på platinumet. Jag tror att jag har fått den. Men jag undrar om jag verkligen har fått den ifrån GHD själva. Lite osäker, men den nya stylen ifrån GHD, den har jag fått ifrån GHD. Sen har jag också en rese GHD hårtork. Jag har en vanlig hårtork här också ifrån GHD. Men den här är ganska gammal. Alltså jag har nog haft den här i inte 10 år, men alltså det var det första dyra värmeverktyget som jag köpte för typ kanske 8 år sedan. Kanske eller något sånt. Jag kommer faktiskt inte ihåg. Nej, jag hade min YouTube-kanal för jag tror att det finns en gammal video på den. Jag minns faktiskt inte riktigt, men jättelänge. Men den börjar lukta lite bränt när jag använder den. Men jag har andra hårfören som jag tycker mycket om. Skitsamma, här blir mycket snack. Sen har jag en sån här också. Och den ställer jag också bara upp som den är. Det här är, för det första så är det typ diffusen och sånt. Alltså jag använder ju inte det för att jag har inte lockigt hår. Och sen har jag lite andra. Det här är till Remington. Men jag har i alla fall diffusen här också till den andra. Den ena är GHD, det här är GHD:n. Och den andra är till Remingtonen. Och sen har jag här i massa olika hårband och sånt. Och just nu så är jag inte så hårbandig. Men jag brukar vara det mer på typ somrarna och så. Så jag behåller dem. Det är ingenting jag rensar ut nu. Jag kanske borde köra en utrensning för det finns kanske en del här i som inte jag använder alls mycket. Det är som det, nu pratade jag skit länge. Här fan. Okej, låt oss göra klart det här rummet då. Så här ser det ut just nu. Jag plockade bort ganska mycket härifrån skrivbordet igår. Och lite så för att jag skulle kunna sitta där. Klädhögen är fortfarande här.
Ja, så här ser det ut. Det har varit öppet här i natt och luftat ur lite grann. Vad säger du, Alisen? Så här ser det ut. Och i skåpen då ser det ju massa grejer. Så vi fortsätter väl helt enkelt att plocka upp. Jag har en hund här. Jag har som här många kartonger kvar. Mycket utav det. Excuse me. Mycket utav det är hårgrejer. Och de vet inte jag. Oj. De vet inte jag. Oj oj. Riktigt vad jag ska ha någonstans. Men. Det får väl lösa sig. Men vad är det? Är du avis? Är du sur? Nej men så att jag har ju lite. Där blev det ju med värmeverktygen igår. Jag har liksom inte någon plats kvar att ha hårvårdsprodukter. Skulle vara här nere då. Men jag får se. Kanske får fixa en annan hylla för det. Och alla de här vet inte heller vad vi ska göra med. Men det är väl ett problem vi får ta tag i idag. Alltså jag vet inte riktigt hur jag ska vlogga det här. För att jag bara plockar ju. Jag öppnar en låda. Och sen ställer jag ur grejerna. Och nu har jag också kommit så långt. Jag ska ta ett glas cola. Nu har jag också kommit så långt. I hela. Vad ska man säga. The project. Att jag inte riktigt vet vad jag ska göra. Av frågetecknena. Du vet, vi har pratat om det innan ju. Att jag inte vet vad jag. Att jag inte vet vad jag ska göra utav allt som är oöppnat. För att tidigare har jag ju då haft det. Låt mig se om jag kan ställa det. Tidigare har jag ju då haft det i backar liksom. Överallt i hela lägenheten. Men det vill jag ju nu inte ha. Alltså jag fattar att jag inte kan plocka upp dem idag. För att jag måste köpa någon typ av hylla, byrå. Jag funderar bara på om jag ska köpa en billig bokhylla. Ställa saker i. Men frågan är om jag kommer uppleva att det blir för rörigt. Jag har en oanvänd. Ska visa. Det här är ju i inspelande stund. Jag vet inte riktigt i vilken ordning ni kommer få de här videorna. Så att jag kanske är lite annorlunda. Men i inspelande stund. Då har vi inte rört. Klädkammaren slash förrådet. Och det är ett jättestort rum. Och där ser ni. Så står det en Kallax. Och just nu så har den Kallax-hyllan inte ett jobb. Alltså den har inte en plats som vi har bestämt att vi ska ha den till. Så frågan är om jag ska ställa den här där backarna står. Och ha oöppnade saker där. Alltså saker som ska filmas, göra content med, swatchas, jämföras etc. Innan det liksom, för att jag har som regel. Om det inte är en backup som jag vet 100% att jag går om. Alltså igenom, om och om igen. Typ Milk High Dry Grip, Smashbox Primerizer, Urban Decay All Nighter, mina ögonskuggsbaser och så. Då får det inte vara i skåpen. Och så finns det såklart något undantag och något kanske glidit in. Men det är den allmänna regeln. Och nu funderar jag på det. Och sen så funderar jag på, jag skulle kunna använda toppen på Kallaxen att ha mina parfymer på så länge. Jag tror att jag ska ha alla mina parfymer. Någon annanstans än sminkrummet. Typ kanske i sovrummet eller någonting på någon hylla eller något. I don't know. Men jag funderar på om jag ska ta den Kallaxen så länge i alla fall. Så att jag kan få upp alla backar. Ja, hej du. Kom där. Harlisen är gosig idag. Han vill bara sitta i mammas knä. Så är det i alla fall. Så jag ska fortsätta, men det är jättesvårt att vlogga. Jättesvårt att vlogga när man bara öppnar en random låda och bara springer runt och kaklar upp den. Åh, jag öppnade den här nu. Jag hittade en till sån här akryllåda som hade kommit i något någon gång, någon kalender tror jag. Och jag hittade också äntligen den här jag letat efter. Det här är oöppnad typ hårvård och så. Och min nya, alltså jag är inte så jätterakig. Men jag har den här, har alla pratat om på Instagram. Det här är shaving balm ifrån Melle, jag tror att man säger så. Och vi ska se här om jag kan öppna den här med en hand. Det här är, ja nu ligger det lite hejkon bacon då. Men det här är alltså en stål, stainless steel razor. Och när jag väl får för mig att raka så vill jag alltid använda det bästa. Och den här är så jävlans omtalad alltså.
Jag tror att de har reklamlänkar, jag är lite osäker. Jag ska länka den här nedanför oavsett. Så kan ni kolla på den, men jag letade i alla fall efter den här The Other Day, och den är så himla snygg. Jag tror att jag i första hand såg den hos Brow Felicia. Men sen så är det ju, varför kan jag inte få någon fokus då? Kom igen, kameran. Ska se. Först såg jag den hos Brow Felicia, tror jag. Och sen så har jag sett alla andra ha en sån också. Sen vill jag Axansan. Superfin. Så jag ska plocka upp den här lådan med hårvårdsprodukter. Det kanske jag ställer i badrummet kanske. Eller här uppe så länge bara. Den här ska jag lägga i badrummet i alla fall. Harley är supergnällig idag. Nej, du får inte hoppa upp här, sir. Allting som är i flyttlådor är ju då upplockat. Förutom den här som är lite blandat skräp i. Som inte riktigt vet om jag ska ha kvar eller så. Så den får bara stå i hörnet så länge. Men allt annat är upplockat. Det är såna här lite små saker som skapar sin plats. Men mycket av det här är liksom nya produkter som jag ska göra content med. Så ja. Och parfymerna är inte upplockade än. Parfymerna är ju här borta. Du lille vän. Så jag ska göra det. Men jag tror att jag ska gå och gräva fram den där Kallax-byrån. Och dra ut dem här från hörnet. Så får vi se vad vi gör utav det, tror jag. Men så här ser det alltså ut än så länge. Jag tror att det kommer bli riktigt bra alltså. I'm excited. What do you think, sir? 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 Okej, jag drog faktiskt bara in den här utan att flytta lådorna. Det gick ju bra. Det är mer plats där än vad man tror alltså. Men det blir nog ganska käckt. Jag kanske skulle ha en till sån där. Nu satte jag bara in... Jag hade 4 stycken akryllådor. Jag har kanske fler här som inte används just nu. Men just nu så kör jag de där. Jag kan alltid köpa fler. De här är ju för er som undrar... Ifrån Clas Olsson. Deras smart store grejer då. Och backarna finns ju på Rusta Lagerhaus och så. Om ni undrar vart de är ifrån. Men jag har nog kanske fler också. Som inte används. Men det här blir så himla bra. Jag har ställt upp lite saker där uppe. Som kan stå där så länge. Det gör ingenting. Och här blir det hur bra som helst. Så nu ska jag plocka upp här. Sen tror jag att jag ställer alla mina parfymer här uppe så länge, tror jag kanske. Jag får se, jag väntar med det till sist för det är ingen panik att få upp dem. Så ska vi se lite utav de här också, här längst ner, de två. Det är sånt som ska till badrummet också. Men det här kommer bli så bra. Jag ställde lite utav det viktigaste, hårvården här borta. Alltså sånt jag använder varje dag. Textureringsspray, torrschampo, hårspray typ. Jag skulle vilja säga att jag är motiverad, men vet ni vad? Jag skulle ljuga om jag sa det. Nu har jag ställt bort de här någonstans som jag skulle ha. Jaha. Det är inte så mycket kvar. Det är alltid så här, tror jag. Typ när man är typ färdig. Man bara, nej men. I don't want to. Jag ska ta de här två backarna och plocka in i badrummet. Jag hade en. Vad fan ställde jag den? Jag hade som ett akryltorn. Som jag tidigare haft i skåpen. Som jag tänkte ställa mina små parfymer på. Men jag måste ha ställt ut det någonstans. Ja, det hade jag. Så, här ska jag ha den här, menar jag. Där tänkte jag att jag skulle ha bebisparfymer på. Egentligen så är det dags att ta ut min hund på en promenad. Kan jag sätta er här? Men... det är riktigt dåligt väder. Jag ska bara ha torkan. Den här dammvippan. Alltså det är riktigt dåligt väder ute. Så jag ska försöka vänta på ett uppehåll. För att Harley är ju tyvärr en hund. Som inte går om det regnar ute. Så är det. Jag ska ställa mina parfymer i alla fall i den här. Till en början tänkte jag. Så att jag får... dom. Jag har flyttat in Harleys hundsäng här inne på golvet där jag sitter. Så han ligger och sover i den. Men han är lite, alltså han är väldigt stressad. Det är så konstigt. Nej, det är det inte. Plus att han har inte fått, alltså han har fått allting som han behöver under flytten. Men han har liksom inte fått så mycket extra uppmärksamhet. Så jag tror liksom att han är lite ledsen, lite trött. Lite, han tycker nog att han är lite, får lite uppmärksamhet. Att han brukar få så himla mycket uppmärksamhet. Men soon my friend. Soon. Ska ställa alla mina mini perfumes. Jag älskar ju, vill ni se vad jag gör kanske? Vet inte om ni kan se det, men jag håller alltså på att ställa alla i den här.
Jag visar sen istället. Ja, jag vet bara vad jag skulle säga. Det var nog viktigt. De här långa dock rören vet jag inte riktigt vad jag ska göra. Jag ställa två jobbolån, det kunde jag inte. De här är tunnare. Nej men så ser det ut nu. Nu är jag ganska omotiverad, men nu ska jag bara göra klart det här rummet så att ni får se hur det är. Och sen så kommer jag nog som sagt att lägga till lite mer saker sen, som bakgrunden och det. Men det kommer jag inte att göra nu, för att jag måste åka handla för det. Men jag vill ändå att ni ska se ungefär det färdiga resultatet. Gud, trött nu, gnällig nu. Åh, jag använder ju inte Body Shops produkter längre. Ni som vet, ni vet, men den korta historien är ju att de har inte alltid behandlat mig så himla bra. Jag har jobbat för det företaget ganska länge och de har inte alltid behandlat mig speciellt bra, varken som person, alltså egen person eller anställd. Men den här, det här är en perfume oil som de brukade ha, som heter Madagascar Vanilla. I ain't never giving that away. Låt mig säga så mycket. Fresh Assy från Lush är jättehärlig också. Jag köpte den här någon gång i början av året tror jag, som jag aldrig kom till, och sen när jag visste att vi skulle flytta så plockade jag inte upp den. Det här är en doft ifrån Rituals i deras private collection, så är det de här lite mer snygga flaskorna, och det här är en av deras största då, och den här heter Goji Berry tror jag man säger, och den luktade så jädras gott. Så den här tänkte jag, oj, focus match. Hello? Sir? Ja, den luktade alltså jädrans gott. Så jag tänkte att jag skulle stoppa in den här nu. Gud ja, jag ska inte ha alla pinnar i tror jag. Det är ju ganska många i de här rituals. Kanske hälften. Så jag gillar... Då brukar jag alltid doppa i dem en gång. Och sen så vänder jag dem på en gång. Då behöver man inte vänta på att den ska suga upp. Utan... ja, då behöver man inte vänta på att den ska suga upp. Utan det börjar dofta direkt. Sen kommer jag ställa den här i mitt doftljusskåp. Ifall jag någon gång vill stänga till den. Och jag ska spara de där pinnarna också. Hej på er! Vi var precis ute, jag och Halisen. Jag har suttit i några möten. Och under tiden som jag... En del var telefonmöten, en del var videomöten och lite så. Och under tiden som jag gjorde lite så plockade jag upp alla, eller snurrade upp alla parfymer. Så de är nu på sin plats. Och jag vet inte riktigt vad vi var förut, eller vad jag vet inte vilken ordning jag gjorde det. Men jag började sortera upp lite i hyllan. Jag tror att den är jättebra med den. Jag tror jag ska tvinga Fredrik åka och köpa en till sån. Sen tror jag att det blir en jättebra förvaring i hörnet. Med allting då som är oöppnat, alltså verkligen. Sen... får vi se, men det blir fint. Jag har också, för det första så fick jag precis paket. Och jag fick så här många färger ifrån de här från Isadora. Det här är Isadoras Twist Up Gloss Stick. Jag köpte en sån här och testade en och älskade den. Jag har använt den massor. Och de såg att jag gillade den, så de skickade lite fler färger till mig. Gulligt! Såna utskick tycker jag om. När de såg att jag gillade någonting, sen var det väldigt många färger. Men ändå, väldigt väldigt fint. Sen plockade jag upp lite, och jag har inte gjort någon ordning, jag har bara plockat upp. Sen har jag plockat upp lite öppen hudvård i badrummet. Och plockat upp lite mer så här liksom i skåpet. Men jag ska byta skåpen och det, så jag gör inte så mycket. Sen plockade jag upp, jag satte upp min Mellerakhyvel, älskar. Jag har också lagt lite shaving cream där. Lush påskkollektion plockade jag upp. Den här doftar så jävla gott, den här doftar typ... Åh gud, jag vet inte. Det står smell the carrots, sweet, juicy and full of skin loving vitamin A. Skitsamma, luktar så jävla gott. Så det gjorde jag här. Här var mitt, har jag visat den här? Jag tror att jag gjorde det i förra vloggen, om den är uppe. Jag vet inte vilken ordning de här videorna kommer, eftersom det här inte är en vlogg, utan jag visar er ju bara sminkrummet. Så det har jag hunnit göra nu medan jag gjorde det där.
Och nu ska jag fortsätta plocka upp de sista tre utav backarna i hörnet. Det är sånt som jag inte ska ha kvar eller som, ah, skitsamma, jag kan inte förklara. Så de kommer få stå kvar i backar. Och en del utav hudvården som är oöppnad kommer också få stå i backar tills vidare. För att jag har bara ett ansikte, jag har bara ett huvud, jag kan bara testa så mycket. Men en del saker vill jag ha för referens, testa senare etc. Så lite hårdare blir det ju, men jag tror att det kommer bli bra. Nu börjar det att bli lite ordning här ändå. Jag vet inte riktigt hur jag ska göra med parfymerna, jag får se över det. Jag har ställt upp, alltså de här kommer ju alltid vara rörigt för det är alltid saker som är på väg in. Här la jag lite skräp nu, det var ju dumt. Den här är jag så jävla taggad på, jag ska direkt ställa den vid mitt databord. Hyaluronic Ceramid Mist från Dermalogica, super excited. Jag ska också fixa det här hörnet. Ja nej. Så är det, men det där är saker som, ja, jag ska göra en sån här med. Det här är saker som är oöppnat och oöppnat i där. Nu ska jag plocka upp lite kontorsgrejer, men jag måste plocka bort här och sätta in. Nu tror jag snart att ni kommer få se hur det här ser ut när det är färdigt. Alternativt så kommer ni få vara med några minuter när jag sätter upp det här lite. Jag ska åka till Rusta sen med min kompis Amanda och köpa de sista grejerna här till. Det blir bra tror jag. Allt jag kan göra nu är färdigt och här sitter jag och tittar på Bridgerton igen. Här blir alltså min kontorshörna. Här bor Harley, skydda golvet. Sminket får plats här. Här har jag också behövt trycka i lite kontorsmaterial. Sminkskåpen kan ni få se mer specifikt i en video sen om ni vill se. Här har vi hörnan där magiska händer. Parfymerna ska ju också hamna någon annanstans. Det ska också komma upp saker på väggarna och du vet sånt över tid. Men nu är det för att jag ska kunna börja jobba. Det här ska då bort. Och så en kontorslåda med lite saker som jag inte riktigt vet vad jag ska ha. Och här är då värmeverktyg, lite produkter. Och sen typ kameran och sånt ligger fortfarande nerpackat. Men det får vara så länge. Och det här är alltså mitt nya sminkrum. Förstår ni vad skönt det kommer bli när jag kan göra så här. Hej då jobbet! Det är ju helt galet! Jag är så glad, verkligen! Alltså shit, det känns så bra. Det här tog typ sammanlagt kanske 12 timmar, kanske eller något sånt. Men det känns så bra. Just nu är det som sagt lite rörigt, typ så här och så. Men jag är en ganska rörig person, så att det gör mig inte så mycket. Det är bara det att det är så jobbigt när saker inte har sin plats. Det ska ju också komma till exempel en taklampa här. Men jag tror att vi ska sätta lysrör här inne för att det ska bli så ljust som möjligt. Men jag får återkomma med det. Nu ska jag avsluta den här videon. Tack för att ni tittat på mig. Höll mig i sällskap och verkligen höll mig motiverad nästan hela vägen igenom. Och jag är så taggad på att vi ska börja få lite vanlig content. Ni kanske redan har fått lite vanlig content. Men oavsett så är jag superglad över det. Jag ska fixa min bakgrund sen, men inte i den här videon, utan det här får bli tillräckligt med det som jag hade. Ha en bra dag, glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och sen syns vi igen i min nästa video.